Jag ska vara i sminket om 35 minuter. Vad sa du, sminket om 35 minuter? Ja, du behöver inget smink för du ser otroligt solbränd ut. Henrik Mitterman, solbränd som alltid. Gabriel Mellqvist, blek och utarbetad. Välkomna till Börssurr. Så är det. Har du fått någon respons på hela CV-diskussionen förra gången? Jag minns det inte. Att vi hade, nej, men du hade ju en väldigt rolig CV. Men du med. Men jag fick en respons från en före detta mäklarchef som också ville berätta om sin CV. Han är nörd, gillar bastu, gillar korv, gillar rödvin. Och det var det hela? Det var det hela. Men han är väldigt duktig. Jag tror att han inte lyfter fram sina mäklarkvaliteter riktigt. Nej, kanske. I det här. Nu har det blivit någon slags omvänd tävling när man ska skriva så dåliga och attraktiva saker som det bara går. Många av oss, och då menar jag och inte du, behöver ju fortfarande ha ett jobb. Vad ska du prata om idag? Idag tänker jag vi ska prata om börsen som slår nya rekord. Glädjerally får man väl kalla det, va? Nej. Yeah. Okej. Och sen tänker jag att vi ska prata lite om redovisning. Kul, alla älskar en bra redovisning. Jag lovar att det ska inte bli jättetråkigt. Vad vill du prata om? Jag vill prata om Trump som både Santa och Grinch. Apropå Grinch vill jag fråga mig vad vi ska tänka om Sinch och eller om jag inte gjorde det förra gången. Jag minns inte längre vad jag har sagt. Och så SBB och inte Lego. Det är väl veckans stora snackisar. Ja, det vill jag gärna prata om. Ja. Kan vi inte ta det där med SBB från början? Jag förstod inte hela affären, men jag är säkert för dåligt påläst. Du är väldigt väl påläst vad jag berättar. Man måste vara... Det finns bara en handfull människor i detta avlånga land som verkligen förstår hur SBB är uppbyggt. Men om man får sammanfatta det så kom det ett obegripligt pressmeddelande den här veckan om en stor affär och lite senare kommunicerade SBB en presentation, så kallade slides på svengelska, där man ganska tydligt visar att man säljer hela paketet eller hela samhällsfastighetsbeståndet till Ilija Batljans nya bolag som man kör i Norge, PPI. Han är inte vd där, men han är en stark röst. Han är väl investeringschef, eller vad det heter. Jag tror ju alltid att den som äger bestämmer i bolag och sen kan det vara lite hur som helst med titlar. Å andra sidan tror jag Leif bestämmer väldigt mycket i vanliga SBB som vi är vana vid. Det vanliga SBB som Leif bestämmer över är inte längre ett fastighetsbolag, det är ett investmentbolag som har ett stor ägarpost i PPI, en stor ägarpost förstås i Svea Fastigheter som är börsnoterat och som gästade Börslunch i dagarna. Svea Fastigheter blev också ifrågasatt av vår krönikör Rickard Bråse, så vi har både risat och rosat Svea Fastigheter i våra kanaler. Och sen ett icke-noterat bolag som man också äger en stor del i och sen lite fastighetsutvecklingsportfölj på det. Så faktiskt får vara SBB ganska någorlunda lättbegripligt. Ett ägarbolag med 4 komponenter, lägre skuld nu, kreditmarknaden gillar vad man ser. Man säljer portföljen och så får man både cash och aktier i PPI. Man säljer visserligen till rabatt. 8% tror jag att det var mot bokfört värde, men ändå, det här känns som att SBB blir tydligare och lättare att begripa och det är lättare att tro på en överlevnad. Enligt min källa så skickade SBBs vd Leif Synnes en bild på en $100-sedel till en av blankarna som en vänskaplig knäpp på näsan. Jag tror inte det var jätteegentligt menat. Men annars, det är klart att jag förstår att obligationsägarna drar en suck av lättnad. Och det var ju också i Börslunch i onsdags en ränteförvaltare som tydliggjorde sin lycka över detta. Hon ägde obligationen sedan tidigare. Hon köpte den på botten kan man väl säga. En förvaltare på Case ska vi säga som har bottenfiskat här och den har ju fortsatt må bättre. Så här är ju bra ur ett kreditperspektiv. Intressant och svårt ur ett aktieperspektiv.
obligationssidan så blir det ju ett spel på att överleva eller inte, för kommer jag få mina kuponger. Sen för aktiesidan blir det ju för en gång skulle svårare, för där ska du ändå värdera det här paketet utav olika innehav. Peter Hedlund hade skrivit en aktieanalys som var klar och redo att publicera precis när beskedet kom. Så vi kan ju skriva om hela rasket eftersom förutsättningarna ändrades. Han landade i att man inte ska äga B-aktien, men man ska äga D-aktien. Alltså SBB är enligt det här resonemanget hyggligt värderat idag. Det finns liksom ingen stor värderingsresa. Det här är subjektivt, man kan tycka olika. Jag har ingen stark åsikt. Men i D-aktien finns det ju uppluppna utbetalningar att hoppas på nu, och det ter sig väl mer sannolikt om och D-aktien är ju till för att stärka upp det egna kapitalet, och de kommer nog med all sannolikhet att försöka att göra allt vad de kan för att dela ut pengar där och säkerställa att den marknaden funkar ordentligt. Det låter som en förhoppning. Jag har ingen uppfattning i frågan. Kul ändå. Och vi får väl ändå se det här som positivt. Ilja Batljan gör ju en comeback som är värd att stanna upp vid. Även om man inte är vd så får han tillbaka samhällsfastigheterna. PPI äger nu den gamla samhällsfastighetsportföljen som var SBBs adelsmärke och galjonsfigur. PPI verkar också vara på väg tillbaka till Sverige, så att på nytt blir Ilja Batljan den stora samhällsfastighetsaktören på börsen. Vi vet inte när. Men intressant hur saker kan förändras. Jag återkommer ju ofta till favoritboken Leoparden. Och ett av nyckelcitaten därifrån är att för att allting ska kunna förbli som det alltid har varit så måste allting förändras. Vilka fina ord från Gabriel Mellqvist. Jag kontrar med att guida in oss på ett inslag på sajten efn.se där våra kollegor gjorde ett spännande nedslag runt om i Sverige just vad gäller fastighetsmarknaden. Här ser vi bostadsöverskottet. Vi stockholmare tror ju lätt att det är brist på bostäder i hela landet, men det verkar inte riktigt stämma. Nej, och en annan faktor i det här, det kommer ju påverka jättemånga branscher, men om man återigen kopplar då till fastigheter, så till exempel förskolor och liknande, vi ser redan mindre barnkullar, och då gäller det att bolagen kan ställa om och till exempel då öka äldrevård och vårdtjänster istället. Tänker tillbaka till paddelhallarna, man ställde om från paddelhallar till logistikcenter. Och det passar ju väldigt väl. Vi har diskuterat om det verkligen är en sån bostadsbrist. Vi är Stockholms inskränkta och tror att Stockholm är hela världen, men så är det inte. Inte ens hela landet. Det där är jättespännande. Ett par olika reflektioner. Det ena är ju det som du tar upp. Alltså, det är en krympande befolkning. Flertalet kommuner, en majoritet av Sveriges kommuner har ju minskad befolkning. Och sen har det ju tydligen byggts mer än vad jag trodde. Så det finns ett överutbud på väldigt, väldigt många ställen. En annan reflektion. Visst verkar det som att fastighetsbranschen har bottnat nu. Äntligen. Men då, alltså nej. Då har vi en massa bostadsfastighetsbolag som har en massa bostadsfastigheter där det inte finns hyresgäster tillräckligt om de här bostäderna inte ligger i storstadsområdena. Det var ju, det är samma förvaltare som var lite skeptisk till att äga krediter i bostadsfastighetsoperatörerna, där Svea Fastigheter, alltså i SBB-sfären, är ett exempel. Vi tidigare varit oroliga för kontor. Ja, men det håller jag med, det är klart man ska vara det. Men det är också intressant, utan att hänga ut något enskilt fastighetsbolag på börsen, men det finns en hel del fastighetsbolag som tydliggör att de bara har fastigheter i väldigt attraktiva lägen. Och det är universitetsstäder och det är städer som växer, och det kan nu inte minst vara i städer som kommer gynnas av att militären ska utöka sin personal. Försvarsvurmen verkar ju gynna fastigheter, försvarslogistik. Det kan bli en drivkraft för den här branschen. Madeleine Almqvist, som förvaltaren på Case heter, är inte den enda som är skeptisk. Rickard Bråses tes var ju att Svea Fastigheter beskrev sig som Stockholms- och storstadsfokuserat, men i själva verket hade mycket mer fastigheter i andra orter. Det kan man diskutera, men det är nog en avgörande faktor var kåkarna ligger.
Jag tror det är intressant att försvarshåsen, den har ju tagit sig liksom via Saab och Mildef, riktiga försvarsbolag, till Nordrest, restaurangoperatören, eftersom de gör mat till logementen också och nu till fastighetsaktier. Det blir liksom mer och mer utsmetat vart det här ska hamna, alla pengarna och alla börsuppgångarna. Så är det. Du tvekade lite när jag sa att jag ville prata om den urstarka börsen. Ja. Och så var du lite mer sådär Larry David-aktig, liksom lite... Jag tycker om hans långa stönanden. När han är skeptisk. Marknaden är 20% övervärderad. Vi är på väg in i den farligaste perioden utav makrodatasläpp som vi upplevt på åratal, om ens någonsin. Måndagens rally på liksom återöppning, det var naivt hopp som mötte galenskap. Ungefär så skriver Henrik Ekenberg, en väldigt rutinerad, ingen dysterkvist som jag, utan en rutinerad trader som byggt sina egna algoritmmaskiner. Han lade i ett pessimistiskt inlägg på X som jag delade. Robert Ollstrand, mer optimistisk aktiestrateg på Swedbank, svarade så här: inte otänkbart att marknaden kommer tolka eventuellt dålig data som brus, skylla på nedstängningar, men behålla den goda komponenten i att dålig data innebär räntesänkningar ifrån. Ja. Allt dåligt är jättebra. Och det är det som får mig att bli så där riktigt upphetsad över det här sluttampsrallyt. Men övertyga mig gärna eller argumentera gärna emot. Vi behöver den optimistiska Henrik Mittelman som vi sålde in det här konceptet på. Han levde en stund och sen försvann han och sen kom han tillbaka för någon månad sedan. Ja, men jag hittades i öknen, solbränd. Ja. Men jag tycker att vi sammanfattade ganska bra förra veckan, alltså att raggaren köper och analytikern säljer. Och analytikern är fokuserad på värdering och den är väldigt hög, inte minst i USA. Inte så hög i Sverige tycker jag. Alltså vi är ju rätt nära våra snittnivåer. Om man nu tror på vinstlyftet nästa år, det är under den förutsättningen. Men i USA har man ju gått lite bort från all rim och reson ur ett analytiskt perspektiv. Men vi vet ju att det är 27-åringen som styr alla börsens äventyr. Nej, och då ska man fortsätta spela spelet. Det här har gjort så bra. Du frågade om vi hade fått någon respons. Du vill ha beröm för din CV-utläggning, men du fick faktiskt beröm för din raggar-analogi. Det är raggarna som styr börsen, inte 27-åringarna. Ja, okej. Men en 27-årig raggare då? Ja. I min värld som jag tänker är det en person som äger en amerikansk bil från 50-talet och handlar vitt och brett på börsen. Det blev väldigt roligt det här, säger en skogshuggare som lyssnar på oss och har funderat mycket på innebörden av raggaranalytiker. En annan raggarkonklusion är att börsen tog ett litet glädjeskutt uppåt när CNBC kommer ut med sin breaking news om att White House says October jobs and inflation data may never be released. Yippie, slipper vi. Då slipper vi den skiten. Vi vänder blad. Du får inte svära, du får lägga en krona i korgen. Okej, förlåt. Men gissningsvis kommer då arbetslöshetssiffror för september inom en vecka. KPI och NFP för oktober kommer kanske aldrig att se dagens ljus. De kanske kommer att vaskas, som man säger, om man har mycket pengar och häller ut saker i. Och november KPI då, kanske 9-10 december. Så är det Fed-möte 10 december och alla är splittrade. 17 punkter ner är liksom prissättningen inför det här mötet. Lite spännande ändå. Ja, men och det är väl lite blandade signaler. Nu är det väldigt svårt att tyda signalerna eftersom de inte är så starka. Eftersom vi inte får så mycket statistik. Men lite små. Hade det varit en bra jobbrapport så hade den ju inte vaskats och inte försvunnit så mycket. Nej. Förra veckan pratade vi mycket om AI och jag hyllade AI som vanligt. Vi fick ett väldigt intressant mejl från en lyssnare eller tittare som heter Sebastian. Han skriver att AI är inte mer än ett populärvetenskapligt begrepp präglat av vad folk har sett på film. Chattbottar eller språkmodeller är bara stora sannolikhetsberäkningar som är förprogrammerade att på ett tjatigt sätt framstå som så mänskliga som möjligt. I själva verket saknar modellerna all form av intelligens och kan lätt manipuleras. Och så kommer man med lite olika exempel på detta.
Och han har en ganska skeptisk inställning, agnostisk inställning till det där med hur AI ska frälsa världen och menar att man inte får glömma bort att de här AI-programmen saknar egen intelligens. Och att egentligen är detta bara en fortsättning på internet i vanlig form. Jag håller med. Jag är ju AI-skeptiker mest eftersom jag är för lat för att orka med sätta in i det. Jag var på en föreläsning, Atlas Copco av alla bolag bad mig häromåret att prata om AI inom journalistiken och jag höll ett föredrag där jag sa att jag är själv väldigt oimponerad så det här blir liksom skeptikerns approach. Men då frågade en av de kloka ingenjörerna på Atlas Copco hur jag definierade AI och då blev jag tyst och mycket generad. Du kan ju såklart, vi pratar om AI vitt och brett utan att egentligen ha en tydlig definition av vad det är vi pratar om, vilket brevskrivaren påpekar. I min upplevelse är att AI fortfarande, jag använder Grok mycket, det ingår i mitt dyra X-abonnemang, jag tror jag betalar 5 000 spänn om året. Jag tycker att den ofta har fel och att svaren i princip är en lätt summering av det jag kan googla mig fram till själv. Men du använder ju AI mycket mer ambitiöst och med mycket större framgång. Ja, men jag använder det ganska ambitiöst och har väl märkt att AI är ju alldeles förträffligt vad gäller siffror. Framförallt om man själv har siffror. Så att man liksom inte ber om att få materialet därifrån, men kanske kombinerar olika grejer. Alltså man kan till exempel lägga ihop 2 olika depåer bara med hjälp av 2 skärmdumpar. Och sen få en liksom beräkning av betavärden och sådär. Det är rätt roligt, tycker jag. Men vår kollega Martin Blomgren, han skrev kul på X häromdagen. Han la upp en graf på Cisco. Och Cisco var ju för de av våra lyssnare och tittare som är lite yngre, så var det ju det hetaste av det heta på slutet av 90-talet. Det fanns liksom inget pris som var tillräckligt högt för att man skulle avfärda det. Och detta kommer Martin Blomgren ihåg. Och så skriver han, lägger upp den här grafen på Cisco då, som pikade år 2000. Och då skriver han, ja den är lite dyr men vad fan, kommer vi använda mer eller mindre internet om 25 år? Tänkte någon och köpte Cisco på $80 för 25 år sedan. Börsen är lurig ändå. Och han har ju helt rätt. Alltså, det var ju precis det resonemanget man hade för 25 år sedan. Kommer vi att använda mer eller mindre internet? Och då var slutsatsen ja. Och därför skulle man köpa Cisco på $80. Idag står den väl i 70. Och det är ju 25 år senare. AI-dilemmat i ett nötskal. Du kan ju ha helt rätt. Det är ju sannolikt så att Mitterman har rätt och Mellqvist har fel som valet när det gäller AI. Men att AI kommer att bli stort och användbart innebär ju inte att aktien du har satsat pengar på blir den som vinner. Och i framförallt OpenAI-fallet så har man en så skyhög, nu är inte den börsnoterad liksom direkt, men då är skyhöga värderingar och förväntningar ändå på att just de ska bli vinnare i den här tekniken och att just det lyckohjulet ska driva upp Oracle och alla bolag man berör på något sätt. Det är ju en väldigt tunt uppbyggd spiral helt klart. Det kan ju mycket väl bli. Vi hade ju en Kina-episod där vi tänkte att någon billig kinesisk smörja skulle kunna göra det här lika bra och lika billigt. Ja. Ett jättelotteri. Vi pratade om det i samma avsnitt där vi pratade om krediter, så pratade Erik Sprinchorn om det här som vår tids stora fråga, om det här verkligen, om AI-satsningarna verkligen bär frukt och på vilket sätt. Räntemarknaden har ju blivit skeptisk. Börsen är ju inte skeptisk. Den var skeptisk i några dagar och ändrade sig sedan. Vi hade ju världens AI-krasch där. Förra tisdagen eller något sånt där. Ja, och fredagen var lite svajig. Torsdagen var vi riktigt nervösa. Ja, men exakt. Då tror jag Nvidia gick ner 1%, va? Den var tillbaka på liksom förra veckans nivå. Men på måndag morgon vaknade vi och då var det härliga tider igen, för då skulle amerikanska myndigheter öppna upp. Det är också fascinerande hur vi kan ha en sak i huvudet samtidigt. Så att det faktum att amerikanska myndigheter, vi struntar i att amerikanska myndigheter är stängda. Börsen handlade inte ner på det. Börsen handlade ner på AI-oro. Men sen när amerikanska myndigheter ska öppna, då är det en glädje som på något sätt raderar AI-oron. Och det är många som känner sig AI-kallade. Jag noterade att vårt ständiga samtalsämne Essity
har ingått samarbete med Accenture och Microsoft med syftet att snabbare införa AI-agenter för ökad produktivitet och tillväxt. Framgår av ett pressmeddelande. Det låter desperat. Det låter något som inte Lego skulle kunna kabla ut. En sån konstig AI-satsning som ska rädda börskursen. SVT har ju däremot slagit till med ett riktigt förvärv. Handlas ner på torsdagen, men tycker det låter offensivt och spännande från en ny vd som går lite på offensiven. Vi önskar alla lycka till. Jag vill också bara nämna att SVT har i det här samarbetet med Microsoft och Accenture så uppges samarbetet vara flerårigt och kommer bedrivas vid SVT:s AI Center of Excellence. Jag tycker inte det inger förtroende. Innan vi lämnar AI, jag tror att jag inte hann klar med resonemanget. En av veckans stora snackisar var en artikel i Financial Times som gjorde gällande att börsen älskar AI men kreditmarknaden gör det inte. Vi vet ju att kreditmarknaden är surpuppar som jag, fast de kan räkna. Och CDS, alltså skydd för att försäkra sig mot problem i till exempel Oracle, har gått upp i pris. Man ser med större oro på det bolaget. Och på kreditmarknaden har spreadarna, alltså riskpremien, gått upp. Det är alltså dåliga nyheter på kreditsidan för många av de här Mag 7-bolagen som ska förväntas bli AI-vinnare. Kreditmarknaden är inte så intresserad av fantastiska vinster om 10 år, utan de vill ju att man ska betala sina kuponger. Då är man inte så upphetsad över jättestora investeringar ner i ett svart hål, sa jag i Börslunch. Det är förstås överdrivet, men ändå en väldigt osäker förhoppning om att det ska bli vinster. Det gillar börsen, men det gillar inte kreditsidan. Nej. Sinch nämnde jag förra veckan och ibland minns jag inte vad jag sagt, men vi snackade om återköp i fredagens Börslunch, alltså för en vecka sedan när ni lyssnade på det här. Och då var Sinch extra intressant eftersom de har lanserat ett väldigt stort återköpsprogram och också straffats väldigt, väldigt hårt på sin helt hyggliga rapport. Generellt sett så frågar jag mig varför folk straffar så hårt på sina rapporter som ändå är okej. Laurinda Pang var i studion och snackade. Kul med utländska vd:ar förstås som kommer till Stockholmsbörsen i allt högre utsträckning. Länge var det så att på Stockholmsbörsen jobbade bara svenska vd:ar med undantag för en amerikan som var chef på Electrolux ett tag, men han hade jobbat på Electrolux hela sitt liv. Nu är det ganska många. Laurinda Pang är ett utmärkt exempel. Phil Rogers heter Embracers vd numera. Han heter alltså inte Lars Wingefors, även om Lars Wingefors lever om och bra. Och så har vi ju Charmy Skotte som kör Verisure som vi tycker mycket om. Men det här är bra. Det är kul med internationell kompetens på Stockholmsbörsen. Förlåt, vill du säga något? Nej, jag ville bara hylla Sverige. Jag skrev faktiskt en krönika om Sverige. Sverige är fantastiskt, eller hur? Alltså, jag skriver om det i Finansmagasinet som kommer ut idag, eller när ni nu lyssnar. Ligger ute på efn.se. Och skriver lite om, det kanske är självklart för alla som har hängt med, men för 30 år sedan var ju Sverige på dekis. Alltså, vi hade problem med statsfinanserna, problem med tillväxten. Och man kunde också argumentera att, ja men, visst har vi många fina företag från 1800-talet, men vi har inga nya bolag. Och vi kunde inte bara hänga upp vårt liv på Atlas Copco och Alfa Laval och SEB och Handelsbanken, allihopa från 1800-talet. Nu, 30 år senare, är ju storyn en helt annan. Alltså jag tycker det är fantastiskt när man tänker på alla de här bolagen. EQT, Spotify, Klarna, iSettle som ju blev uppköpt och inlämnat till PayPal. King såldes för 50 miljarder kronor. Evolution, BioArctic, Bone Support med flera. Och sen parallellt så har ju de här 1800-talsbolagen har ju förnyat sig på ett alldeles förträffligt sätt. Alltså man tänker liksom Alfa Laval, om vi nu går till min hemstad Lund. Alfa Laval separerade ju grädde från mjölken. Och nu är det liksom ett världsledande miljöteknikbolag. Och sen har vi naturligtvis Atlas Copco som är kanske bäst i alla test och den mest klarast lysande stjärnan. Det är fantastiskt. Men som har gjort om sin verksamhet många gånger. Jag menar Atlas Diesel, man har ju, det är ett bolag som har förändrats väldigt, väldigt mycket. Och gått igenom kriser, det glömmer man kanske bort. Ja, och det gick ju riktigt risigt tydligen de 30-40 första åren. 3-4 decennier där, då det bara var nyemissioner på slutet av 1800-talet.
Så var det. Det var nära att läggas ner och skrotas helt. Kom att bli en framgångssaga och är det enda börsbolaget idag som har en dinosaurie uppkallad efter sig. Atlas Copcosaurus förstås. Ja, Vår just det. favoritdinosaurie. Efter att man sponsrat eller bidragit med pneumatisk utrustning vid en utgrävning i Australien för en herrans massa år sedan. Trevligt. Jag tror jag har sagt det på den förut, men jag tycker om att upprepa mig. Ja. Och det är det jag inte kommer ihåg om jag upprepar det. När jag skulle komma till med alla utländska vd:ar är att utländska vd:ar är fantastiska och bra, men de är lite floskelbenägna, de är lite amerikansk finkammade och säger liksom ingenting i sina intervjuer, upplever jag ibland. Att man lyssnar på dem och allt låter fantastiskt, men sen har man inte förstått någonting. Jag tror vi går liksom mot en minskad begriplighet av vad bolag faktiskt sysslar med. När jag pratade om det i radion i förra veckan, i andra radion, P1. Och innan det så gick Elin Wiker in på SKFs hemsida och liksom det går inte att gå in på SKFs hemsida, man fattar inte vad de gör. Det står ingenstans att de gör kullager. De bara förbättrar saker och liksom gör kommunikation och transport. Liksom, allt blir bara bättre. Men helt otydligt vad de är. Och så är det med många börsbolag. Och nu har de fått lite bannor, de stora bolagen, för att de inte kommer med klimatredovisning. Det är ingen som håller på med sånt längre. Nej, men jag hotade ju med att jag skulle prata lite om redovisning och här kommer den och den kommer vara i 20 sekunder. Det handlar helt enkelt bara om att man har tydligen nya EU-direktiv som ska sättas i verket där alla de större bolagen måste redovisa hur de ska kunna bli klimatneutrala. Ja, det är intressant att klimatfrågan blev en redovisningsfråga redan innan Donald Trump kom till makten och dödade klimatfrågan. Men det är fascinerande om man tänker liksom, om vi tar svenska OMX30, de 30 mest omsatta bolagen, några av dem är ju banker. Ja, hur ska de... Alltså, de är väl inte sådär våldsamt klimatproblematiska, tänker jag. Jag hade en kompis som jobbade på Deutsche Banks Se bra ut-avdelning. Hon reste världen runt och lånade ut pengar i sådana mikrolån i utvecklingsländer. Väldigt spännande jobb, lät väldigt meningsfullt. Men hennes klagan var att ingen på Deutsche Bank brydde sig om henne eller hennes avdelning förutom när de skulle trycka årsredovisningen. Då var hon plötsligt liksom i själva centrumet för hela organisationen. Det här var mer än 10 år sedan, men det var väldigt emblematiskt så därför vågar jag berätta om det här. Och det gäller nog många bolag. Jag vill inte peka ut Deutsche Bank. För det är kul för övrigt att Nalle Wahlroos och Nordea nästan köpte Deutsche Bank 2 gånger. Jag har fortfarande inte kommit över det. Nej. Det är synd att de inte gjorde det. Det är nog väldigt tur att de inte gjorde det. Annars hade Nordea varit som Credit Suisse. Ja. Borta. Eller? Jag vet inte. SKF då? Jag nämnde SKF. SKF är alla förvaltares älskling. Det har vi pratat om definitivt i podden förut. Martin Blomgren har skrivit om kapitalmarknadsdagen som man hade. Där man berättar om den här älskade uppdelningen när man knoppar av automotive-delen och så har man nya marginalmål och allting ska bli jättebra och SKF ska bli städat. Men det kostar mer och det tar lite längre tid och det är lite stökigare än vad man tidigare hade trott. Så hela det här renoveringsprojektet fick liksom negativ mottagande av börsen istället för positivt. Förvånade mig. Jag tror caset kvarstår. Det kommer bli jättebra men det är jobbigare än vad man tror att renovera, flytta och städa om. Det är spännande annars att tänka på de här verkstadsbolagen. Atlas Copco har ju alltid varit allas älskling fram till dess att man började tycka att det var lite högt värderat. Och då skulle man tänka sig att Sandvik kommer göra om samma marginalresa. Och då lyfte Sandviks aktiekurs ganska rejält på bekostnad av Atlas Copco. Det kanske är SKF nu som är mest het. Min enda invändning är att alla säger samma sak. Ja, alla har det den det jag spaningen menar. på stan. Men det borde ju också leda till pengaflöden in i aktien. Om mäklarna sitter... Heja SKF, så kan jag väl säga. Ja. Jag har googlat och läst utländsk media. Jag pratar ju faktiskt hygglig spanska. Läste på en sajt som heter infodefensa.com, spansk försvarssajt, att Colombia drar sig för att skriva på Gripen-dealen. Den skulle varit påskriven i september, sen skulle den vara påskriven i november. Nu verkar det dröja lite till. Man skyller på
det här är källor och en försvarssajt som jag inte har jättebra koll på, och en klok människa sa till mig att försvarsnyheter finns det alltid en agenda bakom. Jag brukar ibland säga att när man läser ett riktigt scoop i tidningen så ska man tänka, vem hade nytta av att det här publicerades? Och så kanske det är extra mycket inom försvarsbranschen. Men det är intressant att Colombia, vars president blivit tillgångsfryst av Donald Trump, och en uppseendeväckande politiskt fientlig manöver. Han har pratat i colombiansk press om att det här är för att Trump är sur för att han köper Gripen och inte F-16 av USA. Det är nog en bortförklaring, men min fråga var att kommer det här att liksom sätta käppar i hjulet? Är det svårare att sälja Gripenplan till ett land om presidenten är bannlyst av USA? Alltså presidenten själv kan inte använda sitt kreditkort. Ja, det är fascinerande hur den mannen väljer sina offer. Ja, men så är det ju. Men det är också fascinerande hur USAs makt ser ut. Jag vet inte om det ligger något i anklagelsen om att presidenten Petro skulle vara slapphänt mot narkotikaproduktion. Men han kan ju inte tanka, kolumbianska statsjätten, flygplanet kan inte tanka. Det är inga kommersiella bensinmackar på flygplatser vill sälja bensin till ett plan när man är sanktionerad från USA. Jag undrar, alltså, så han var tvungen att flyga, liksom det är en presidentjet, var tvungen att flyga till en spansk militärbas för att få bensin, för att ingen kommersiell aktör kan handskas med honom. Om man är bannlyst i USA så är man riktigt bannlyst i hela världen, för att alla är livrädda. Fascinerande. Det jag vill komma till är att jag undrar om det här skapar problem för Saab. Nu verkar affären i alla fall vara försenad. Jag har inga indicier som tyder på att det finns ett samband, men att affären är försenad är intressant tycker jag. Lite tekniskt. Jag vet inte vad det betyder för Saabs börskurs. Det är andra saker som driver den här börskursen. Det är ju liksom fred på jordens spaningar. Men ja, intressant. Å andra sidan det ska bli spännande att se sen, sett i backspegeln, hur bra Saabs aktiekurs var på att förutspå den geopolitiska hotbilden. Nalle Wahlroos tyckte jag att börsen var väldigt bra. Den minst dåliga indikatorn som finns på vart saker och ting ska ta vägen. Någon sa i omklädningsrummet till Börslunch, nu minns jag inte vem, att så är det oftast. Börsen är oftast bra på att förutspå saker, men den har väldigt ofta fel. Och den kan ha fel ganska ordentligt. Särskilt när det liksom blir rädsla, stora rörelser eller eufori, stora rörelser uppåt. Så man kanske ska ha en klammer runt Nalles reflektion. Och det är därför vi har börssörre, för att vi ska kunna tänka lite mer. Nej, gör man det? Hur mycket tänker vi egentligen här i podden? Du är en som verkar tänka. Ett småtrevligt babbel. En som man verkar kan få tänka. 3 månaders gratis. Förlåt, säg. Nej, säger du. Jag vill också 3 månaders gratis, vadå? Jag skulle säga att hamburgare. Jaha, vadå? 3 månaders gratis hamburgare. Om du hade varit en av de 40-50 första kunderna på Mr. York i Östersund så hade du fått äta gratis hamburgare i 3 månader. Det här var ett PR-trick för en expansiv hamburgerkedja. Och tror du att det funkade? Ja. Östersundsbor i mängder, mest män av någon anledning, dök upp kvällen innan och så kampade de hela natten. Grabbgäng, hamburgersugna grabbgäng det är som klart. inte ville något hellre. Vi måste kolla med vår kollega Ossian Gran i Östersund ifall han har någon insight på den där storyn. Ja, jag undrar också om det han får återkomma och rapportera nästa vecka. Ja. Förlåt, du har tänkt? Eller någon Nej, som jag har inte tänkt särskilt mycket. Jag vill bara guida alla våra lyssnare och tittare in på efn.se för att läsa intervjun som Klosterfär gjorde med Peter Poker Wallenberg. Väldigt intressant. Han är ju chef över stiftelserna, 300 miljarder kronor. Och berättar om det arbetet och om hur man driver ett hotell med stor framgång, alltså Grand Hotel i Stockholm. Jag gillar Grand Hotel för att det är också en symbol för Wallenbergsfären och det svenska näringslivet. Berättelsen är ju att man
behövde, en maktsfär behöver en bank och det har de i form av SEB. Man behöver också en plats att göra affärer på och därför tyckte man att Stockholm behövde ett stort och grandiost hotell. Jag tror att det har varit en förlustaffär länge, det kanske inte är det just nu. Det märks att du inte har läst den här artikeln än. För att det är just det som Claes de Fer tar upp, alltså att det finns en missförstånd kring att det där går så dåligt. Men det har det inte gjort på väldigt, väldigt länge tydligen. Mycket bra. Wallenberg vänder bolag, lycka till med Electrolux. Jag var på ett börsnoterings... Vadå? Nej, men det lät så raljant, liksom lycka till med Electrolux. Men jag vet inte, alltså, jag vill inte äga aktier i Electrolux. Jag menade det. För att jag har en Electrolux-dammsugare, det är en svensk nationalklenod och var stolt över. De vände Wärtsilä, det är väldigt tufft, men jag hoppas innerligt att det går. Men jag tror att det behöver mer pengar, ny emission. Men det är jättesvårt, jag vet inte hur man ska klara. Alltså, tänk om du skulle suttit där i Investors... Man ska skjuta till dina pengar. Ja, men skulle det, om du sitter i Investors ledning eller i styrelsen, skulle du verkligen liksom... Kommer aldrig hända. Alltså, nej, jo det tror jag säkert. Men... Jag är inte kvalificerad. Men skulle du verkligen vilja skjuta till mer pengar eller skulle du kanske bara komma med slutsatsen att den där branschen är körd? Och det är jättejobbigt och man ska försöka göra det så bra som möjligt, men marginalerna är lövtunna. Du får ett känslosvar eftersom jag inte har en hjärna men ett stort hjärta. Man ska ju såklart inte kasta bra pengar på dåliga. Rätt svar är att man ska lägga ner den. Men det finns ju också någonting fint med våra svenska industriklenoder. Det finns någonting fint med Wallenbergarna som liksom långsiktiga ägare som tar hand och tar ansvar. Och en vacker dag kommer plötsligt Electrolux vara det bästa som finns. De kommer väl hitta någon AI-lösning eller göra något förvärv eller någonting. Ja, men kanske. Kämpa lite till. Ja, men vi önskar dem all lycka till, såklart. Eller hur? Även om de lägger ner. Jag var på ett börsnoteringsseminarium igår. Bland annat med Adam Kostiol, börschefen. Och det var väldigt intressant. Tydligen var det en stor och svår process att få Verisure att bli börsnoterat i Sverige. De var väldigt nära att notera sig i Amsterdam. Och någon på det här seminariet, jag vill inte säga vem, berättade att Visma tyvärr är på väg till börsen men så gott som helt säkra på att välja London som börshandelsplats, inte Stockholmsbörsen. Så en stor delvis liksom svenskkopplad verksamhet som hade kunnat bli en svensk jättenotering kommer inte att bli det. Däremot så har vi ett par andra noteringar på gång i Sverige innan årsskiftet förhoppningsvis. Ja, men det sägs ju det. Jag hoppas det stämmer. Vill du veta vilka? Ja, det vill jag. Bolagen som jag har skrivit om, nämnt och det är på Hört på Rish-avdelningen. Det ena är Smart Cella som faktiskt varit med i Börslunch för ett år sedan och pratat om att man vill till börsen. Nu ryktas det vara på gång. Det andra är Wii Sports Group som äger en massa idrottsrelaterade varumärken. Så kul med några börsnoteringar på Stockholmsbörsen, även om en jätte verkar gå oss. Jag skulle också vilja se stiga på börsen. Det är ju Staffan Persson, Swedia Capital, som har aviserat att de någon gång kommer att börsnotera det. Och det går ju tydligen som tåget nu efter svenska fina framgångar i bordtennis. Är det Truls-effekten alltså? Ja. Definitivt så. Visma alltså går oss förbi på Stockholmsbörsen, men Truls men det är intressant där med stiga istället. När jag träffade Adam, alltså börschefen senast, så berättade jag för honom att min 21-åriga dotter tycker det är så märkligt det där att börsen kan vara stängd. För jag menar, Tradera och sånt är ju inte stängt. Och sen säkert inte bara på grund av min dotters önskemål. Men de har ju aviserat någonting om att man kommer att förlänga öppettiderna ganska radikalt. Åtminstone i USA, men kanske även i Stockholm.
Och det här är någonting som ligger på Stockholmsbörsens bord. Kidsen vill ha längre öppettider, likviditeten. Gabriel Mellqvist säger att likviditeten är ett problem, särskilt i små bolag. Jag tycker det där är en intressant balansakt. Jag tycker börsen borde vara öppen mycket, mycket kortare så att man får likviditeten koncentrerad. Jag förstår att trenden är en annan. Ja, jag håller helt med dig. Det finns väl ingen anledning, varför ska man ha öppet så himla länge? För att du vill kunna trada, du är kirurg och du måste göra en operation, så vill du kunna trada lite efteråt på obekväma tider. Fan vet vad det blir effektivare, men det kanske blir. Men du, även om vi får börsnoteringar kanske, men ABG skrev en intressant grej. Coffee Stain ska ju knoppas av från Embracer, har liksom en informativ kapitalmarknadsdag i dagarna. Embracer rapporterade hyggligt den här veckan för övrigt, apropå nya vdn. TIN Fonder har sålt allt i Embracer. Anmärkningsvärt tycker jag. Men en avknoppning är temat. Avknoppningen i SKF pratade om. Hexagon är välkänt och Kongsberg och ska också göra så, liksom Stora Enso som i alla fall ska sälja en massa tillgångar och göra en uppdelning. Kanske blir liksom särnoteringar och avknoppningar en stor trend som skapar nya bolag på börsen, även om det inte är rena nynoteringar. ABGs samlade intryck är att det här brukar skapa kortsiktigt brus. Du har en aktie, får en annan, kanske säljer den, det rör på sig. Men långsiktigt så skapas stora värden. Och vad tycker vi om stora värden, Henrik Mitterman? Vi gillar det och vi tror på avknoppningar. Vi tror på den typen av decentralisering. Vi tror att bolag, vissa divisioner som är lite självständiga i större bolag, kan må ännu bättre som helt självständiga bolag på börsen. Och nu tar vi helg. Det här är en produktion från EFN.